golvet på någonting här. Va? Ja, just det. Det är här. Nu ser jag en dungeon. Ja, just det, vi var där nere. Och det är en guldhög eller något. Jaha! Hög med guldexp. Kanske inte. Maybe. Hello. Ah, det var en illusion. Nej! Min. Min. Okej. Jag vet inte hur, hur XP ser ut i fysisk form igen. XP ser ut i fysisk form. Ja, det... Stor skåpning, kanske. Oreos. Oreos. Skittles. Ja, bonbons. Skittles. Hitless. Bonbons och rörkyl. Du må väl sälja Skittles stenhårt här i Sverige nu. Men varför kommer så plötsligt nu? Skittles? Ja. Ja, vi fick in en hel jävla pall med sådana. Ja, de säljer ut min lösvikt nu. Det är underligt. Ja. Men jag har ätit skrås innan typ 5. Sen är det inte samma kommit till Sverige. Förutom häromdagen. Tänkte jag, det smakar fortfarande som det brukar. Socker och vakt frukt. Obestämd frukt. Obestämd fruktsmak. Ja, bra. Hurra. Yeah, frozen in action här. Ni står och tittar. I en korridor. Lite ja. Spindelnät. Varför öppnade vi inte den sista dörren där borta förresten? Gjorde vi. Recap. Ni öppnade den sista dörren. Ni öppnade alla tre dörrarna, eller hur? Mm-hmm. Och två av dem verkar inte leda någonstans alls. Där var det en fälla. Mm. Ah. Ja, den tredje ledde definitivt ingenstans alls. Nej, precis. Nej, det var ingenting bakom, det var en vägg. Ja. Ah. Och då var det så här att när man öppnade den så skulle det här gallret ramla ner som vi hittade. Här hittade vi ju den här som hissade den. Ja, just det. Så ja, det. Ja. Mm. Där skulle det ramla ner då och låsa in den. Ja. Mm. Jag var på väg neråt där i korridoren och tycker att vad är det här för jävla sätt att bygga på? Ja, precis. Och då okay. Spanar. Topsy har nu en permanent grease-spell lagd på sig. Spanar efter fällor och allt annat som ser inte riktigt naturligt ut. Mm. Bra. Jag slår för det om det behövs. Får ni reda på om du dör eller inte? Ska jag slå för det? Nej, jag slår för det om det behövs. Ja, det tycker jag du kan göra. Ja. You die horribly. Ja, kan man säga. I'm sneaking. Sneaky. Sneaky. Mm. Lyssna också, stanna till att lyssna med jämna mellanrum. Det är med. Usch. Va? Ja. Tunga anhämtningar kommer bakifrån. Och klamp. Det öppnar upp sig här borta. Ett lite större rum. Okej. Okay. Du lyssnar också, ja. Ja. Nu ska vi se. Jag läser i chatt bara, förlåt. Det ska man inte göra. Nej, jag upptäckte det. Okej, det är så det. En sån. Ja. Du tycker det hör lite... Det blir helt fel. Du
Du tycker du hör lite svaga ljud här bortifrån. Okej. Okay. Som när flyttar på sig eller rör sig. Okej. Okay. Ja, om man säger så här. Jag har ju redan avslöjat mig vad jag är i och med att jag går med en lykta. Ja. Ja, precis. Så att jag tittar väl runt och lyser samtidigt som jag är beredd på att springa åt andra hållet. Fast det är ju facklor på väggarna. Ja, det är svagt upplyst redan. Så att det, jaha! Ja, men då behöver jag ju inte gå och lysa. Nej. Men du tittar runt hörnet i alla fall. Då tittar jag försiktigt runt hörnet så här, snikigt. Ja. Som bara en gåm kan. Och sen vinkar jag bakåt att det är någonting. Det är ingen som tittar framåt. Hör. Nej, precis. Men det ser ju inte jag, för jag tittar åt andra hållet. Precis. Tittar runt hörnet och ser en armborstlod i en centimeter från ögat. Ser det bara då. Mm. Det är ju en öppna upp sig en gång här borta. Här. Och här. Ja. Ska jag reveala lite till här bara. Och likadant här. Okej. Okay. Ja, spanar jag och lyssnar ju. Var det från den gången där återifrån eventuellt hörs ljud? Ja, stämmer. Ah. Då vänder jag mig om och tittar efter de andra. Mm. Jonas kom där igår. Det var ju fint. Då går jag upp ett steg som viskar jag till Jonas att där borta är en gång där hörs ljud ifrån den gången. Ja. Då smyger jag. Okej. Då vill jag ha en subterfuge plus dex bonus från dig. Subterfuge plus dex bonus. Plus dex. Okej. Okay. Gå tillbaka och säga med normal röst till Harald att det verkar alltså vara fler fiender där framme. Mm. Ja, det är bra. Ja, då du tog fram lite lätt så där. Mm. En stor Harald kommer dundrande. Nej men. Nej, jag stannar. Boo! Jag får inte jag hinner så långt på en. Jag smyger bort dit och tittar in försiktigt. Absolut. Jag är på väg ditåt. Ja. Jag viftar så här. Jag ser inte hur du viftar. Stopp. Vi behöver webcams. Wonders of audio. Du viftar att jag... Viftar häftigare så det hörs. Ja, jag gör det. Väldigt ljudligt vift. Oj, vad han viftar. Jag viftar. Jag vinkar tillbaka. Åh, oh, det gamla halvåkiska tecknet för strid. Äntligen. Harald gör halvt där. Okej. Okay. Och det är vad du ser där inne. Ja, just det, jag ser en sån där som jag sett innan. Ja. Ja. Blommes. Det har sett, nej. Har jag inte sett dem? Nej. Jag vet jag vad det är för något. Blommes? Ja, det är en tofsvipa. Nej, det är... Du tror jag känner igen. Noll. Du känner stanken här inifrån slår emot dig. Det luktar avfärd och äckel. Och du hör hur flera olika varelser rör sig där inne. Mm. Och du ser den här gnollen sitta där och krafsa och klia sig bakom örat så med bakbenet. Ah, jag visste att det var en gnoll. Ja. Ja, då går jag tillbaks till Harald det smyg tillbaks naturligtvis. Och så är det ser en gnoll men det är fler där inne så jag viskar jag försiktigt. Jag kan alltid ta reaktioner och se lite. Se exakt hur många det är.
Ja, vad tänker du göra då? I'm gonna become invisible. Oh! Tänkte jag i så fall. Mm. Ja, absolut. Så ska vi se här. Det är... När det var två spel, så det är fem MP i vanlig fall. Jag har den som signature, så det är fyra. Så jag kastar en liten invisibility. Mm. Och sen rör mig lite. Försöker hålla mig ljudlös hitåt. Jag står och tittar in. Jag har armborstet redo. Tittar runt hörnet. Vänta, ska du få se. Och sen ska jag bara göra så här. Oj. Du behöver inte komma så långt som du står där för att du lägger märke till att de här finns där inne. Å andra sidan så har vi en ganska fin flaskhals här. Och där var en till. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jaha, okej. Okay. Vi ska till de andra. Jag såg så här många. Vinka med handen. Det är osynlig fortfarande. Ja, jag menar, jag såg nio i alla fall. Harald, står du där? Jag är det är frågan. Ja. Okay. I full synhåll från du där. Du klampat in där, okej. Okay. Ja. I så fall, när du... Om vi andra sidan vill ta en flaskhals här så kan vi hjälpa dem. Ja. Innan ni hinner komma så långt så lägger ett antal gnoller märke till er. Stirra på er. Er? Ja, eller på Harald. Shield of Fate på Harald. Shield of Derp. Okay. Leroy! Here we go. Okej. Okay. initiativ alltså. T20 books dex var det va? Ja. Harald 11. Andros 17. Oj, oj, oj. Men, vad det slår. Det är alltså, du har nu plus 2 AC. Då ska jag slå för lilla mig. Se, vi har nu plus 18, ja. Just om att plus 2 så är de 9 stycken, det blir 18. Ja, precis. Yay! Den där skulle jag ha dem. Shield of Faith förresten, det var inte en area. Nej, det är Bless. Det var Bless som var det. Ah, okay. Sådär. Gorm är först eftersom du har högst dexbonus. Ah, jag var ju redan beredd runt hörnet. Ja. Lite försiktigt där. Så jag skäktar väl till gnoll nummer 2 då. Absolut. Det är minus där när jag lutar mig in i den rutan. Han syns ju inte ändå. Nej, det har du inte. Nej, då skjuter jag. Mm. Kill it. With fire. Nej! Nej, du sätter en skäkta i bakom honom där. Skrish, säger det mot vägen. Slåss mot gnolls är jättelätt alltid. Ja. Det upplevde vi förra gången. Ja, topsy. Jag lägger en bless. Ja, Jonas. Jag
bara se till att ta mig fram här och försöka ha lite rygg på Harald. Ja, okej. Okay. Andoros? Run away! Jag kan säga en sleep som en attack. Sleep som en attack? Ja. Min invisibility varar tills jag gör en attack. Nej, det tror jag inte. Är det inte en ranged attack? Ja, det är det. Vi ska se. Jag läser. Jag fick kanske spela sånt. Can open doors, talk, eat clients, there are some monsters. Any spell targeting a foe or effect includes a foe. Whose area effect includes a foe. Så att ja, det är i detta fallet det räknas det som en attack. Harald exploderar igen. I så fall ämnar jag backa tillbaka helt enkelt och avvakta. Okej. Harald. Runway! Ja. So long, suckers! Ska vi se. Ser vi någonting neråt i den här gången förresten? Där. Du ser inte dörr där nere, kan jag säga. Ah, vad bra. Han kan ju inte... Han kan gå 4 steg och slå, tror jag. Ja. Eller 8 steg och inte göra någonting. Ja. Och det är ju dumt i det här läget. Ja. Men han tänker gå... Som det är kvar annars där ni är, så är det ganska bra flaskhals. Med det. Ja, han tänkte ta något kliv bara. Om jag bara kan få fatt i min karaktär. Nej, jag får väl stå där då. Ja, stängt av den. Leroy Jenkins. Du flyttade dig nyss ju. Nu? Ja, du. Okay. Var nog för att jag låg över. Nej! Jonas slog på och har. Usch. Men då stannar jag där. Du stannar där. Vänta, det är inte på tre. Jo, då kan jag vara för nästa gång. Ja. Kan du hona dem också en stund? Visst asslet. Ja. Mona dem. Då ska vi se. Då är det jag. Vad gör dessa varelser egentligen? Run away. Utropa oss till kungar. Ja, precis. Ja, ja. Ja. De har bara sett en än så länge. Alltså jag sa att de var 9 så. Ja, men de. Ja, men de. Ja, jag ser. Ja, men det är riktigt tydligen. Fegisar. Räck. De väntar på grotthållet. The ogre. Ja, det är vad de gör. Klättrar på väggarna bredda på. Ja, nej, det är vad de gör. Och skriker lite kommando till varandra. Och... ropa till er. Sluta! Nej. Nej. Ni gör det. Gå. Och sluta. Ja. Jag går väl in där och ställer mig. Jag har ju laddat om. Och är beredd. På att skjuta. Om man säger så. Ja. Sektomundo. Topsy. Ja. Förflyttar mig väl lite. Ah, vad du sa. Lite. Så det går att lägga lite healing på Harald kanske om det skulle behövas. Ja. Han brukar inte ge sig från det slags.
yes. Okej. Okay. Andos. Hur ser taket i den här korridoren ut? Ja, det är stentak. Det ser ganska solid ut. Ja, tämligen. Ska du hänga i det och vara beredd på allt? Spider climb upp på den eller något. Hur hög är den? Hur högt är det tak? Högt det? Ja. 2,5 meter ungefär. Ja, snarare 3 kanske. Det här läget. Okej. Då vet jag att jag ställer mig här så jag minns en hyfsat god sikt. Mm. Ja, sen avvaktar jag igen där. Jag har inte så mycket MP kvar, måste spara. Harald? Ja då? Jaha, du har missat dig. Varsågod och gör något. Jag tänker gå fram hit. Ja. Sen ställer jag ner liksom, min tower shield här. Ja. Och förankrar in mot väggen. Ja. Jaha. Står den i vägen, men då går jag så här. Du, hej. Bra tänkt. Ja, hugg och slag. Ska vi se... Den framför mig, säger vi. Nej. Nej. Alltså, det är ju plus ett. Men det hjälper plus ett. Det hjälper inte i detta fallet. Så du inte gör. Okej. Då har vi dem. Och en sån är en Gnoll nummer 4. Han gör så här. Red myra. Han missar naturligtvis. Han skjuter en pil mot Harald. Swing. Fusk med avståndsvapen. Det gör även gnoll nummer 7. Missa också. Vi har slutat gnoll nummer 1 och 2 där. De kommer att försöka dunka dig i skallen med sina stridsyxor. Det kommer två stycken. Träffa AC-19 och AC-24. Det är dessutom en critical, så att du kommer att slå en D20 för att se om den är... Nej. Då ska vi se. Full skada på den. Den är 10 poäng. Och så ska vi ha en D8 plus 2. 14. Var det 2 träffar från en? Nej, 2 träffar från 2. Nej, men han har väl AC-20. Ja, då är det bara en träff. Men den var dock 10 poäng. Vad hade jag? 28. 28. Ja, just det. Aj! Ja. 1, 2, 3, 4. Mitt huvud. 2, 3, 4. Det är inte som att du använder den då. Men det är fin prydnad. 1. Oh, jävla vilken miss. Och 2. Den är däremot träff. Vi börjar med den som gick åt helvete. Se nu hur han blir det. Den är kort. Den träffar i så fall där. Här slänger han en flaska i marken som säger squish och woof.
Sen träffar då en annan flaska. Vad har du för AC förresten, Jonas? 16. Ja. Och gör så mycket som 4 poäng skada. Baff! Så blir det liksom eld pelare runt omkring dig. Så det var därför de drog sig undan, säger Anders onödigt. Jag tror sagt, säger den tomma luften. Ja. Onödigt. Onödigt, ja. Det var väl det hela Gnoll 3 har gjort det också. Ja, det var det som hände. Brinner jag? Ja, det finns viss risk för det. Tendens. Tänder moteld. Moteld. Ja. Jag kastar flaming sphere på honom. Ja. Nästa runda kommer du ta 1d6 i poäng skada igen. Om... Water. Ja, precis. Kan använda hela rundan till att vad heter det? Springa runt och skrika. Ja, precis. Att försöka släcka. Försöka släcka, ja. Men jag kan ta och göra en sån create water över huvudet på mig själv och hälla 4 gallons av vatten. Det skulle du kunna göra också, ja. Eller släcka, då är det en DC-15 reflex save. Ja, jag har inte så mycket dexterity så att... Nej. Men det är det alternativet då. Så du kan lägga en spel över dig själv nästa månad. Så det stämmer. Brinner det i rummet fortfarande? Nej, det är ingenting som har tagit... De hade lite tur så det var ingenting som tog eld utav det. Just nu är det bara Jonas som brinner. Ny runda. Går. Jag myser väl fram... Där. Kommer jag åt 8 därifrån? Ja, det gör du. Då försöker jag skjuta på 8. Mm. I'm firing. Hoppla. Hoppla. Ja, absolut. Träff. Ja. Och det var en D8 har jag för mig, va? Puff. Fantastiskt. 8. Drr. Topsy. Ja. Det var svårt att se hur jag skulle kunna göra någon nytta. Men jag kan köra en sån där vatten över dig då kanske. Ja, kan jag. Det kan du göra. För du är lite, du står lite bättre till. Så gör vi. Det är bättre att släcka honom innan hans brunner börjar alltså. Ja, precis. Nu är han blöt istället. Han får göra det innan så att säga. Han tar skadan. Det står på reglerna så att... Ja, nu är han släckt i alla fall. Ja, han är släckt. Blusk. Han är lite blöt. Då är det kanske kan betyda att han är svårantändlig om de kastar mer. Ja. Fire resistance. Varsågod, genomsur. Var det jag nu eller? Ja, det är det du. Nu är det jag. Ja. Ah, jag... Liquid courage. Jag dunkar på den rakt fram där. Ja. Jag ser inte vad det är för nummer. Men... Nej, men det vet jag. Och plus 1 har jag också, så 7. Woho! Nej. Tyvärr inte. Andros. Okej. Jag flyttar mig hit. Jag försöker se om några av de andra har fler flaskor. Om man kan se det i bältet eller någonstans. Du kan nog misstänka att de två som står här har fumlat med nya flaskor, ja. Att de håller på med de händerna eller någonstans? Ja. Eller? Har jag någonting som kan vara kul? Fireball? Nej, jag har inte fireball, men jag har flaming sphere. Så det skulle kunna vara något. Um,
Känner jag till, såg jag till, så vad det var för ämne ungefär, eller någonting liknande? Som de kastade? Ja. Ja, du misstänker starkt att det är Alchemist Fire. Och det brinner ganska fint också om det kommer i kontakt med eld då. Ja, gör det. I så fall får jag byta min invisibility för att skicka en liten flaming sphere på någon av de två. Ja. Väl den då. Men annars lägger du bara en fireball där. Jag har inte en fireball. Jag har bara två spells. Den är permanent sen också, eller? Den ligger kvar. Ska vi se. Flaming sphere. Jag tror att den finns så länge fram till att den träffar någonting. Förr var den jättebra, för då flyttade man bara runt den så här, mörlade den över alla som... Ja, det var det. If it enters a space with the creature, it stops moving for the round and deals... Okej. Vänta lite. To the creature, those six reflects and negates the damage. A flaming sphere rolls over barriers less than... Ja, just det, du kan flytta runt den då. Annars så, om du bara låter den vara så stannar den där. Och fortsätter att brinna i den rutan. Ja, just det. Så den varar alltså i tre runder då, man ord. Men då så. Ja, då skickar jag en sån på den. Ja. Och det är... Hur mycket skada är det? Det är... 2d6. 2d6. Han ska ha reflexstock. Mm. Han har plus... Så... Nej, skadan i så fall. Mm. Och det det blir ju mot din... vad blir det? Det blir väl DC 15, va? Inte ja, då... Eller jag ska kolla det. Men... Kolla det, för att jag slog 15. jag förstod igen boken för... Sådär. Saving throw, reflex, negates, see text. Ja, så det är inte den spell DC då som du har på första sidan? Ja, det är väl det. För då är det ju level plus mind bonus plus 10. Din level är 2. Är det level också? I så fall är det... Ska vi se. Där har jag. Min mindbonus är 4 och min level är 3. Ja, då är det lugnt. Då är det alltså 18. Intressant. 17. Ja, ah, förlåt. Häll lite nu. Ja, just det. Kasta löv plus kasta magnus. 10 plus. Yes. Ja. Ja, då missar han ju då. Så han tar 2d6. 8. 8. Och så har han flaska kanske. Vi ska, han ska få en save för den helt enkelt. Han får samma reflex save en gång till. Den klarar han däremot. Tråkigt. Det slår för bra. Ja, jag vet. Okej. Okay. Det var Andros. Well done då. Han mår inte bra. Han kryper ihop. Ink, ink, ink. Harald. Ja, Harald börjar tvivla på sin egen förmåga. Men han försöker slå han framför sig. Mm. My God. Jag tycker synd om Jonas just nu. Varsågod och slå en D20 till. Why? Ja, det var ju lugnt i alla fall. Men däremot så... det var ju inte bara det där. Utan du... förlorar nästa runda. Ja. Så... Då är det vi.
ingen sån trevlig ikon. Nej, det gjorde inte. Ja, han är ute ur leken i alla fall. Man brinner. Ah! Det brinner jättejobbigt här och han spenderar den här rundan och försöker undkomma det, men kommer att misslyckas så att han är därmed borta. Hur blir flaskan då? Gärna 50-50 chans. Slår jag högt här på D6-an så tappar han den. Det gjorde han inte. Nummer två där. Han kommer inte att sätta flaskan där. Han. 3, 4. Kasta en flaska mot Gorm. Han missar. Oh, you fucker. Då ska vi se vad han träffar. 1, 2, 3, 8. Just det. Ettan blir mot honom. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oj då. Den träffar dock väggen här. Nu pingar den så. Där. Oj då. Mitt mellan er. Du är combat roll. Jag vill ha en reflex save från er bägge två. Oj. Juhu. Reflex save. You got ninja on it. Det var bara en reflex då. Reflex save, ja. Jag kör 9. Level plus dex. Level plus dex. 3, 9. Ja. Ska vi in där och titta till det igen då. Hoppla! Där går vi en 50-50. Du klarar det. Inga problem. Den splashar mot väggen. Jag duckade bara så där halvt. Kom undan den precis. Gunnol nummer 3. Vamporöven. AC-17. Det slår en pil där i väggen bredvid Harald. Då ska vi se. Då var det samma. Nej, men det är fjärde. AC 15 träffar ingenting. AC-14 träffar heller ingenting. Snett ner mot Jonas. AC-21. Är det en träff mot Mattias? 21, ja. Ja, det är 16, ja. Just det, förlåt. Du. Nej, det är en sån där. 6 poäng. Ajajaj! De har lett av så att det är lugnt. Gå in där. Oj. Hoppla! Oj. Drop dead. Den jag får inte göra någonting nästa runda. Oj. Ja, ställer sig där bara. Så! Fuck. Gorm. Dit får jag gå. Ja, du behöver göra en tumble ut. Ja, precis. Och då gjorde man D20 plus substifuge, va? Dex. Bara dex? Nej, då var det subterfuge plus dex bonus. Ah, det är ju bra.
Ja. Jag backar samtidigt som jag räcker ut tungan när han viftar efter mig. Ja, det blir bra. Då skjuter jag på han. Yes. Aha. Ja, slår 20 igen. Nej. Nej. Men det är full skada i alla fall. 8. 8. Den satt där den skulle. Trrr. Ja, svux är det. Ring, säger den stackars moden. Där går de Topsy. Topsy är och nattar barn. Mm. Så att vad gör Topsy? Vad har Topsy för AC? Topsy har 17 AC. Topsy kommer nog ställa sig i vägen där, tror jag. Och dunka på den framför. Ja, dunka på den istället. Den? Då den slår vi snett då. Den får inte göra någonting den här rundan. Nej, precis. Ja, men då slår vi snett på den andra där då. Ja, det går bra. Oj, oj, oj! Jag slår en 20, samma igen, men det var bara en 2 där. Ja. Full skada på den. Jag ska se, 9. Ja. Det betyder en kliv. Oh! Varsågod och slå igen. Försöka träffa den andra. Det är en träff. Oh! Så. Så. Så bra. Perfekt. Han har en jobbig dag här, den här gnollen. Han står och försöker få bort sin yxa i en springa ur väggen. Samtidigt så kommer en liten gnom och hugger på honom. Ja. Sen räcker de ut tungan till han också. Otrevligt värre. Jonas? Jag säger shit, shit, fuck, fuck. Och sen så lägger jag en Shield of Fate på mig själv. Ja. Och gömmer dig under Harald. Ja, för 2 AC till i alla fall. Det borde ju göra att jag överlever lite till. Andros? Då ska vi se. Att flytta min sphere är en move equivalent action, verkar det som. Så jag flyttar den dit. Till gnoll nummer 6. Gnoll nummer 6, ja. Får han en liten reflex save? Absolut. Vad fan var han hade reflex save? Han hade plus 2 hade han. Men vad fan? De hoppar undan, kan de? Ja. Ja, ja, whatever. Jag har fortfarande min standard action kvar. Fireball. Mm? Fireball! Jag har inte fireball! Så jag kommer att kasta invisibility igen. Ah, okej. Okay. För att flytta på sfären räknas inte som en attack action. Skulle inte tro. Då kastar jag inget. Inte flytta den. Det är, nej, ju en move. Det är en move action, ja. Loophole! Loophole, haha. That's what D&D is all about. You literal bastard. Ja, men det blir jättebra. Useless bastard. Oh, I have a plan, don't you worry. I will survive and you will not. Harald! Får inte göra någonting. Nej, just det. Det är elände. Jag måste och trassla ut sig själv. Den gnollen där står jag och trasslar ut sig själv, så att han kommer inte göra någonting. Han däremot slår en sån mot Harald. AC-15 missar. Studsar fint mot rustningen. AC-16 missar. AC-20 naturligtvis mot vad gav din Shield of Faith? 2, så 18. Och så vi har spelat inte slagit under 10 på 10 eller under på 4 slag här.
Det är lugnt, jag balanserar ut de här slagen. För jag slår alla låga, så slår Andreas alla höga. Det verkar inte balansera ut också. Som du skulle kalla det, balansera riktigt. 3 poäng. Det är väl balanserat skulle jag påstå. Gnoll 7 står ju bara där så att han fortsätter. Titta på den du. Yay. Du balanserar DM sig själv lite. Ja. Äntligen. Helt osovilligt dock. Hjälp, hjälp. Jag har en jävla flame här. Bort med dig. Jag går bort ifrån den. Så. Du, vad gör du? Jag måste markera ut. Jag var bort. Inte bara närhet utav det. Det vill inte jag heller. Så jag går dit. Så. Då är vi färdiga. Gorm. Ja. Gnoll nummer 3 där exempelvis. Får jag inget minus på, va? Med armborstet. Eller får jag det? Gnoll. Det är egentligen den undre, menar du. Gnoll nummer 3 är den som är död. Det är den, ja, menar. Den menar jag. Jo, det får jag, va? Får du det i en combat, så minus 4. Ja, jag skjuter på 6:an och rakt fram. Det kan du göra. Ja, det är träff. Vilken tur. Fem poäng. En poäng. Topsy. Söker dunka till. 5:an kanske. Sving. Han blir sådär. Ja, gick sådär. Jonas. Det får nog bli... jag fortsätter hila mig själv här. Ja. Bra plan. Andros. Okej. Okay. Passerar flaming spear på Jonas. Ja, just det. End his misery. Hur är det med den här? Är han lite... Han står ju och försöker. Han har trasslat in sig i sin stridsyxa. Ja, men då märker han nog inte att det kommer en liten sfär som rullar in på hans ruta. Nej, precis. Oj. Nu blir det varmt här. Ja, då ska jag göra mitt berömda lilla save. Mm. Woho! Men det är skitsamma. Jo, 17 var precis. Precis. Så ärligt. Ja. Vi är en chans på 4 lyckas, vi lyckas på 2 av 3. Eld, det stör inte oss. Ja, jag har min standard action kvar. Jag tar en move action som är standard. Var inte cold, never bothered me anyway. Ja, precis. Flytta mig dit. Okej. Okay. Yes. Harald. Nu får vi göra. Ja, jag försöker igen på den där stackaren som står framför mig som har sett på när jag har stått och viftat mot han och sen... Ja... Pang, slå. Nej, jo, kanske. Jo då, det är träff. 8. Ja. Tjo, då är vi. Gnoll nummer 5. Vifta till mot Topsy. Oh, Jesus. Men vass. Bra att du har preparerat tärningen innan. Det har varit så här varenda jävla gång vi spelar också. Mm. Det är alltså
Får skicka till Roll20 och fråga vad är meningen. Är det bara för att jag är DM som jag får... Yep. Eller vadå? Bonus XP. Splät, sa du det. Ja, det är ju en maxskada, så det är 10 poäng. Han slår mot Harald. Aster 20. Det är träff. Det är vanlig träff dock. 8 poäng. 1. Missa. 0 med 2. Missa. Ah! Hjälp! Jävla kräk. Däremot tycker nog att det här ska gå. Vad är det? 5 poäng. Tur att du helade förra gången. Ja, han går ju inte dit. Glöm det. Inte i helvete att han går dit när det brinner. Så. Ja, det var nog det hela. Då har vi Gorm. Ja. Man är ju modig och fin. Går jag fram, då blir det ju nästrid, vet du. Så jag får väl droppa bogen och ta upp svärdet och skölden och det. Och sen så får jag väl tränga mig in emellan Topsy och Gnoll nummer 3. Ja, Gnoll nummer 3 ligger ju ner och är allmänt död. Ja, jag menar den menar jag. Okay. Kan man tränga undan Topsy? Du kan ställa dig bredvid och så kan du slå diagonalt. Jo, men jag har -3. Förlåt, -2 har jag, för +1. Ja. Ja. Jag provar med det. Ja. Jag har ju jättemycket minus. Så att -3. Sen har jag faktiskt... Oh, jag har ju en base attack har jag ju med nu då. Så blir -1 har jag på slaget då. Ja, jättebra. Kan ju träffa. D20. Ja, du kan träffa. Ja. Finns någon risk? Oh! Det gör du också. Och bara hoppa in och bara hugga det. Fan, vet du. Short sword, en T6. Ingenting i styrkebonus. Nej. Jag har ju minus i den, så jag gör ju 1 i skada. En T6 -3 då, eller? Ja. What? Minst 1 poäng gör du skada i alla fall. Ja, en D6 -3. Ja. Små! 1 poäng. Ja! Nöter på han. Topsy. Det blir en sån på sig själv. You're right, ja. Ja. Och sen är det du. Efter det. Då fortsätter jag dunka på här. Jag slår diagonalt på den framför Harald helt enkelt. Ja, det är det. Där ska jag trycka. Du drar någon gång gnolljävel. 13. Tyvärr, det är tyvärr en miss. Andros. Jag går bort hit osynlig som jag är och försöker lite spidigt att ta upp den där fireflaskan som den dörrgnollen hade. Aha! Ja... Ta och kör en... vad kan du vara? Vad kan du förbehöva använda för det? Det är ju... Det är ju en Subterfuge plus Dex bonus vill jag ha från dig. Det här kommer gå jättebra. Givetvis!
Okej. Okay. Tärningen hatar oss. du böjer dig ner och tänker så här, jag ska göra lite så här när du ser att de koncentrerar sig och tittar på elden. Och tar tag i flaskan. Men fumlar. Och skickar iväg den helt enkelt. Jag vill inte slå en 10-8. En etta kommer börja här borta. Alltså i den rutan som nollen står där. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Den landar bakom dig. Puff! Jag vill ha en reflex-save från dig själv. Oh, this is going well. Nej, det är ingen fara. Jag ska bara slå och se om de lägger märke till det. De kanske trodde att det kom från sfären, vet ni? Ja. Nej, de ink, säger de. Och så kurar de ihop lite extra. Ja, jag hade en viss effekt i alla fall. Och min Flaming Sphere slutar verka nu här runden också. Okej. Okay. Den slutar verka... I tre runder, så det är. Ja, på din tur då, eller? Ja. Okej, okay. Så då tar vi botten. Ja. Harald. Dunka. Yay, inträff. Yay, 12 skada. Oj, oh, Jesus. Varsågod, kliv. Yay, en gång till. Nej. Eller, vänta nu. Attack var 17, jo, det är ju träff. Ja. Och 8 skada på han framför Jonas då. 8 skada på honom. Utmärkt. Jag ska bara... så här. Bort med den. Ja. Kanske vi kan börja rulla igång. Rulla våran sång. Gnollnummer. Fan vad topsy där. Nu viften. Topsy. 20. Nej. Som 25 tärning. 15 nu miss, va? 17 har hon så. Ja. Då tar vi den framför Barnhald. Det är en miss. Då tar vi den gnoll nummer 2 där han är lite högt, så slår han på Harald. Naturligtvis inte. Nej! Oj, helvete! Jonas är nere. Ja. Nej, det är han inte. Han har 10. Faktiskt 3 poäng kvar. Ja, 3 poäng kvar. Healing potion. Det är fan omöjligt. Ni får slå mina slag nästa gång. Får jag era? Eller? Ja, då kommer det bara jävla så. De behöver trolla igen så att det är skitsamma. Det var dem. De nollorna där uppe. Tveksamma till det här. De gör faktiskt ingenting. De brann precis här en stund. Nej, usch! Så de, då är det Gorm igen. Ja. Jag fortsätter väl. Ja. Samtidigt som jag skriker kvädesord. Mm. Och missar. Ja. Missar du? Ja. Vad slog du? En D6 plus minus 1. Ja, förlåt. Jag hade glömt att välja den. Ja. Så då. Ja. Ja. Träff. Är det träff? Ja. Nej. Och sen då minus 3. Fast inte en D20. Men det hade varit jävligt bra annars. Så. Oh! Jag gör 3 poäng. Ja. Massive damage. Ah. Det var jobbigt. Ah. Jag är svettig här. Du är alldeles slut. Du står och pustar ut nu. Topsy. Man kan gå inom Zone of Control, va? Zone of... Hon skulle kunna gå dit. Jag kan inte lämna den, ja, tror jag. Ja. Det är bara om du ska försöka lämna den. Mm. Då ska du kunna ta och gå dit och klipp till den rakt under. Ja. Det gick skitbra. Ja. Då är det du. Det är dina playhitbonds. För att göra någon nytta, Jonas. Jag har gjort jättebra nytta, för jag har tagit alla criticals hittills. Det har du gjort
Ja, det är tops jag tagit in med. Nu så. Där ja. Oj! Ja. Oppla. Absolut. Det borde väl ta koll på den. Ja, det ska jag bara få skriva in det så. Vi flyttar inte det lagret direkt. Så. Så där. Det var ingen Anders. Kliv på den. Nej, jag vill inte kliva Harald. Ligger det och pyr några små eldar här och var här, efter allt det här, eller? Det pyr ju lite i, vad heter det? Sängvass, eller? Ja, eller liggunderlagen och filtar ja. Och skiten som ligger här på golvet. Ryker lite, börjar bli lite så här rökbildning in i det här rummet också. Brinner det lite ungefär där jag står, eller pyr? Typ? Ja, vet. Ja, pyr kan man väl säga. Det är en liten låga som brinner. Okej. Ska vi se. Jag är allmänt useless utan någon MP. Så jag är lika bra att jag blir osynlig. Har en pint med olja. Man skulle ta häll ut ungefär vid det här gnollens fötter. Lite. Det bara ja. Så att det rinner ut lite grann så där. Ja, jag behöver bara ha en, vad behöver jag ha för det? Behöver ha ett likadant slag egentligen, subterfuge plus dex bara. Ja, men givetvis. Det ska vi se om jag lyckas vara netta igen. Ja, inventory det. Check. Nej. Ja. Nej, men det är inga problem. Du slutar. Och sen dra en liten sträng till där det pyr i. Mm. Ja, det fattar eld. Det börjar brinna, så det gör. Det händer inte just nu. Ingenting just nu när du är i din runda här. Vi ser vad som händer när det är dags för gnollerna. Tog det hela min tur, eller? Ja, det kanske gjorde. För ja, att du kan flytta dig också. Ja. Kan du få göra. Vi ska få flytta mig tillbaka. Oj. En, två... Ja, nu står de i vägen, så... jag ställer mig här. Mm. Ja, Harald. Kan man langa över något till någon annan och anfalla någon? Ja, det tycker jag. Du kan få göra. Då kan Jonas få en potion of healing. Woho! Tack. En D8 plus 1 har den. Sen slår jag på... Den. Ja. Nej. Ja. Nej. Attacken är ju miss också. Nej. Det var allmänt jävla fadäs. Gnuller. Helvete! Så är jag gnoll nummer 9. Vad fan är det med eld? Båda ni får en reflex save för att stå i olja. Ja, det kan vi väl få. Men det är väl inte kvar med tanke så bra som jag slår. Jag kan hoppas att någonting jag gör har någon effekt på någonstans. Hade vi ingen sak kvar? Det är för att du inte valde att ha fireball som är så dåligt. Vet du. Jag kan slå två till bara för skojs skull. Ah, okej, okay, han brinner lite. Han fick en nu slår han bort skada. Alla de där. Mm. Nästa ninja gnolls det här. Ja. Gnoll nummer 6 får... Oj, oj, oj! Jävlar, och han brinner också. Nej! Aj! Okej. Då har vi de tre här. Jag tror gnoll nummer 5 och gnoll nummer någonting vänder sig helt och hållet mot Harald. Har du AC20? Ja. Ja, då är det två missar. What monster sends babies to fight me? Gorm! Ja! Finish him! Jag hugger på han igen. Ja. Eller jag går väl dit och hugger på han kanske då. Ja,
kunde jag. Om du tar steg bakåt, du kan inte skjuta bågen på honom då, eller? Han tappade bågen. Jag la bågen ner för att jag skulle gå emellan där med Topsy, ja. Tänkte jag, för att hon skulle få så mycket mer stryk, men det skete sig när du gick in med henne. Nej. Nej, men nu slog du dina attacker med D6 igen. Ja, förlåt. Det var en T20 ju. Så då. Jag vet någon mer som slår bra. Och så bara... Åh! Vift! Oj då, förlåt. Fan. Nu då? Ja, ett. Nej, två. Ja, två. Du nöter ner honom. Ja. Ja, Topsy. Lyfter upp svärdet med all sin styrka så släpper ner det på hans fot. Ja, precis. 17. Jag läggs marken och hugger han i fötterna. Ja, det är träff. Kom av ens tår in i taget. Utmärkt. Cleave. We're somehow winning this. Ja, det kan du göra. 13. Det är en miss. Då är det du, Jonas. Han halsar en sån här. Ja. Det var ju bra. Vad bra fart i den. Mm. Vad bra fart i den, ja. Klart det var Haralds. Du får flytta om du vill. Eller vill du... Den har Haralds extra krydda tillagt. Ja, jag kan lika gärna stå kvar där bakom. Anders. How am I not useless right now? jag kan väl gå... Kan jag gå igenom toppen till ruta? Ja, ja, absolut. 2, 3, 4. Och så tar vi armborstet och skjuter på den där då. På den. Om du ställer dig ett steg uppåt så får du ingen minus. Okej. Okay, så. Skjuter igenom gott, så. 13? Mm. Eller 14 är det förresten, va? Mm. Ja. Nej, tyvärr. Det är ja. Han har inte gjort sin länge heller. Så. Harald! Ja. Ja, ja. Dålig skada. Sju! Inte träffa innan. Så. Då är det vi. Varsågod och försöka frislå på honom. Topsy och Harald. Ja. Nej, det 16. Var fummel. Slå en T20 till då. Topsy träffa. Då skadar han på den först. Uff, 6, det är bra. Det är jättebra. Topsys tredje kill. Mm. Om jag bara säga så. ja, det var det. Topsy the butcher. De gnollerna här Cleric. Borta. De släpper alla vapen. Jaha. Okej. Okay. Och viftar med händerna. Uppgivet. Jag stoppar väl ner mitt svärd och hänger upp min sköld på ryggen och tar mitt armborst. Ja. I hate when they do that. Och sen... Jag gör Topsy. Under tiden när jag står där borta så undrar... Nu har gått dem upp där andra och så fan ska vi göra nu? Topsy, ta och gå hit. Och, jag gissar på att det är ingen som talar gnoll. De talar ju lite common. Sånt. På Harald. Mm. Ja. Får jag fråga, kommer ni försöka anfalla mer? Ja, det är ju egentligen av principen kill them all and let Obadhai sort them out. Ja. Men samtidigt så kanske är lite stridstrött just nu. Han känner att han har nog på något sätt tappat tron lite på sig själv och känner att han vill nog inte vara i den här dungeonen just nu utan ute i naturen och återfå sin guds gunst. Ja, hos... ja. Meanwhile, Topsy verkar ha fått gunst hos Urythnull mer. Så så Harald säger fuck it, jag bryr mig inte. Gör vad ni vill med dem.
Jag går nu, hej då. See you later. Riktigt vapen mot dem. Jag tror att Tops gör som så här att hon bränner de sista där hon har två stycken Cure Light Wounds kvar. En till Harald. Hej ho. Och en till Jonas. Harald lackar för nazika två. Fast å andra sidan kanske hon bara har vill att jag skulle dra. Ja. Ja, vill han det? Du. Har du frågat honom? Ja, jag ställer frågan rakt ut i mitt huvud. Vi kan ju behöva honom först kanske, ja. Lite. Du får en vision utav lugn och fin natur. Det betyder att du ska ha ihjäl dem, eller vadå? Gnolls är en abomination, skriker Harald. Du kom in rusande. Okej. Okay. Oh, for fuck's sake. Jag sätter Harald när han är på väg fram. Att, ja, vi kan ju prata med dem först, kanske. Sen kan du göra vad du vill. Vill ni prata med dem så bromsar Harald här. Ja. I språnget. Okej. Okay. Anders, vi får väl gå fram och med Haralds support så får vi väl förhöra dem lite. Ja. De ingen mer eld. Vem jobbar ni för? Frågar de. De hör en röst komma ut ur luften. Jag är inte osynlig. Jag var anföll ju med vårt kamp. Ineffektivt, men... Ja. Jag jobbar för nya mästaren. Och vem är det? Hotshot. Stor kille. Han är... Han är sån här... Lärk eller vad det heter. Cleric? Ja, just det. Vet ni vad han heter? Klia sig lite bakom örat. Det är inte lopper. Behöver ni hjälp att minnas eller säger jag bara fan i klubba? Larry, säger de. Larry. Och så nickar och så. Larry. Jag slår in dem i huvudet. Leroy. Nej. Nej, det är ordet. Jag vittar lite. Nej, sluta inte slå oss. Är han här nu? Jag vill ha lova, han heter Larry. Eller något sånt i alla fall. Något sånt. Är han här nu? Antagligen. Han anlitar de där bugbears där borta. Ja, precis som inte vi skulle duga. Bugbears? Var någonstans? Det var de vi hade ihjäl innan. Just det. Var det bugbears vi hade ihjäl innan? Ihjäl dem, säger de. Så skiner de upp lite. Ja, de är jättedöda. Bra, säger de. Så ni står nog på tur för en fin befordran. Nej, det är inte de här, särskilt han som är fortfarande brinner i pälsen på han. Nej, vi vill inte mer nu, tror jag. Inget bra det här. Det är bara dåliga jobb och så. Så ni kommer inte här. Ni har säkert ihjäl han. Larry, säger han, så tittar han snett på Harald och hukar sig lite. Antagligen. Nej. Nej, hur ser du? Nej! Är det verkligen nödvändigt? Ja. Okej. Harald börjar hugga. Är det galen Va? Vilken hugger du på? Han pingar då för fan. Ja. Ink,
ser den andra springa därifrån. Han dör i svin. Springer därifrån in i väggen. Springer därifrån. Har clerican någonting att säga om det här anfallet på de som gett upp? Nej, vi ser de här onda varelser så. Ja, det är de absolut. Ja. Fanns det kunna springa upp? Ja, det var mer väg där uppe. Det förklarar saker. Så faller ödets lottor. Jag fortsätter hugga på han framför helt enkelt. Om inte han gör något, det gör han ju inte. Fan, ja. Ett vapen. Nu passar det, va? Ja, ja, det. Naturvidriga varelser. Dota jag allihop. Hjälp! Vidåbad haj. Du slår ett i hela timmen skadan. Ja. Ja. Någon har ersatt din klubb med en upplåsbar från upptäckt. Ja, precis. Tillbaka faktiskt. Nej. Men du har så sugen, va? Ja. Jag hade ju det i 2 minuter när striden började. Jag vet inte om det har gått 2 minuter nu. Men vad har du annars? 19 eller? Nej, 18. Ja. Jag vet inte vad han har, men han gör 2 poäng skada i alla fall. Ah, i sitt sista försök att freda sig innan han dör. Det var det frikaste. Slå tillbaka. Ta det slut här väggen? Alltså, det ja, blir... är det slut? Här är det pisse. Ah. Avträde. Ah, okej. Okay. Ja, precis. Men då söker vi väl igenom stället här då? I västern här spasmar den dörr. Mm. Ja, vi avslutar då med lite avrundning här. Vi muddrar väl antar jag allting sånt då. Ja. Loot the room. Min. Jag antar vi inte hittar några fler flaskor. Nej. De användes. Då ska vi se. Jävlar. Det var fel. Ta bort den. Men shit med. Dice roller. Totalt så skrapar ni ihop 90 silver. Amos. Yes, yes. Use your writing. Och ni har hittat också 11 guldmynt på en av dem. Troligtvis den som var ledare. Vilket var den sista ni hade ihjäl här också. Och sen så hittar ni en blå kvats. Den är värd 10 guld. Min. De har battle axes, långbåga. Ett antal pilar hittar ni här också. Är ni intresserade att ta pilarna? Ja. Harald, var inte en battle axe någonting för dig? Jag vet inte, vad gör en battle axe egentligen? D8 plus. Pilar, sa du? Ja, ni hittar totalt 100 stycken pilar kan ni skrapa ihop här. Okej. Okay. Det är så pass att en battle axe gör en D8. Ja, det borde jag skriver upp dem på mig då. Tar inte plats att skriva mer, men jag kan ju inte skriva heller i och för sig för plattan att spela. Ja, men jag skriver upp dem. Battleaxen. Ja, bra. Yes. Och loppor och smuts. Ja. Hey. Ingenting nytt umgått med Harald. Nej, precis. Let's camp. Okej. Okay. Som en sista summering då så tar vi lite XP. Ja. I was useless. Yes. XP i alla fall. Så att det... Jag skämde upp dem lite kanske. Ja. Vi höll dem därifrån.
Just det, det är bara tack vare mig att Jonas lever. Så, hur många var ni ikväll? 5 stycken, va? 2, 4, 5, ja. Och... det blir inte så där väldigt mycket. Ni får 300 XP var. Uff. Den striden kändes svårare än så. Bara för att vi gick in halvdöda redan från början. Ja, det vi skulle göra egentligen är att gå tillbaks där vi kampade där uppe och göra en övernattning eller något. Va? Vill du inte kampa här på de här stinkande djurhudna? Nej! Jo. Slipper vi springa in i det annars som ni ställde till med här borta. Yay, vid den här takten så kommer jag levela igenom bara 7 sessioner. Mm. Ja. Det är gött. Ja, vad tycker ni om den planen att vi går upp och sover och vilar? Jag tycker det låter som en utmärkt idé. Så att vi kan få lite magi och lite... klokt. Nana. Jag kan få tillbaka ett minus till i styrka. Ett minus till i styrka? Jag har ju -5 i styrka för jävlar. Det är ju därför jag inte kan svinga med mitt svärd. Förresten, är det dörrar som är här? Ja, det är det. Jag kan visa det, vad det är för någonting. Som den sista saken. Vänta lite. Ska vi kolla vad som är bakom dörrarna innan vi går upp, eller? Det är säkert sådana fälldörrar som var förra gången. Eller Harald säger väl ja, kanske. Jag bara lyssnar lite. Ja, så är det du. Jag mellan sig antagligen fast i en kedja. Eller något. Nej, det är 3 dörrar. Ja. Vi kan summera ut dem också. De är inte sådär. Jag ser vad fan det är för någonstans. Bara för det så är den borta här. Vad är min karta? Hon har stulit min karta. Där är kartan. Ja, precis. Detta är vad ni ser här. Här är ett nytt rum. Ja, kolla. Här är en dörr som inte leder någonstans. Nej. Och här har ni en gång vidare neråt. Ah, då stänger jag den dörren och reglar den. Ja. Dörren där har samma mekanism som den andra falska dörren. Ja, ah, men då jag hoppas att jag undersökte det innan. Ja, du misstänkte ju det och sen så har ni ju redan fixat så att det inte händer någonting. Precis. Men ja, vi går väl tillbaka och vilar då. Ja, avslutar vi det så vet ni att ni ska göra det nästa gång. Sleep. Sleep. Andros lägger sleep på hela gruppen. Ja. Jag har inte sämpig för det. Sov gott. Ja, ha det så bra med. Tack så mycket för kväll. Samma. Tack, tack. Hej, hej. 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 No. Bling, bling. Klockspel fick en helt ny innebörd. Night. Precis. Night. Hej med. Hej då.